Hallå allesammans, välkommen tillbaka till en ny video på Fotbollssnack. Och idag tänkte jag prata om BK Häcken som igår blev svenska mästare för första gången. Och idag då tänkte jag ta upp fem anledningar till varför då de har blivit Sveriges bästa lag. Och den första anledningen tycker jag är att man behöll Per Mathias Högmo. Han kom in under förra säsongen när man låg på en 16:e plats, man låg sist i Allsvenskan. Han guidade dem till säker mark och man hamnade slut på en 12:e plats. Men det var inte så att Häcken liksom gick från klarhet till klarhet under honom under förra säsongen. Utan det hade inte varit så konstigt i alla fall på pappret om man hade bytt ut honom mot en annan tränare den här säsongen för att få tillbaka det Häcken som vi sett tidigare. Men det löste Högmo på en väldigt bra sätt och han har levererat ett Häcken som har spelat en väldigt attraktiv fotboll. Man har varit ett lugnt och samspelat lag som inte alltid behöver hålla bollen utan kan även skada motståndare trots att de inte dominerar bollinnehavet i alla matcher. De har hela tiden ett hot. Han har gjort dem till en offensiv maskin. Förra året så hade man 0 i mål. Målskillnad när säsongen var slut i år hamnar man på 32 plus då, alltså 32 mer gjorda mål. Man har gjort 66 mål den här säsongen och det är inget så som är utanför ramarna för vad de har producerat. Tittar man på till exempel expected goals och så vidare så är det fullt rimligt. Det är ett lag som producerar väldigt många högkvalitativa chanser varje match och det är otroligt imponerande att se hur väl han har fått de här väldigt talangfulla spelarna att fungera tillsammans. En annan imponerande del i Högmos Häcken är att han har fått dem att känna sig hemma även fast de spelar på bortaplan. Alltså att man har den här säsongen inte förlorat en enda bortamatch och man har klarat av att slå liksom absolut bästa i tabellen på bortaplan och därför kunnat säkra viktiga poäng. Och det är också en nyckel i som Högmo ska få stort beröm för. Att han har klarat av att motivera spelarna och tro på sig själva att inte vika ner sig då man inte spelar på hemmaplan. Punkt två är att man har stått för två väldigt starka fönster den här säsongen. Och det ska sportchefen Martin Eriksson ha stort beröm för. Och det, jag tycker att det är väldigt häftigt att en spelare då, en före detta spelare som har gjort över 100 matcher i Häcken. Då fortsätter efter karriären, blir sportchef och nu står för ett så imponerande arbete som har gjort att Häcken då har kunnat vinna sitt första guld. Och tittar du då på Häcken jämfört med förra säsongen så av de 11 spelarna som spelar flest minuter förra säsongen så är det bara 4 av dem som är kvar. Och det är då Jeremejeff, Abrahamsson och Hammar. Dessutom så är det Benny Traoré då, men han missar ju hela säsongen på grund av skada då. Så otroligt imponerande att man har kunnat byta ut så många spelare som har spelat så pass många minuter förra året och ändå få ihop en elva som har hög kvalitet i alla lagdelarna. För tittar man till exempel på backlinjen så förlorar man en hel backlinje i med att Lindgren la av, Ekpolo, Toivio och Martin Olsson alla lämnade. Och att man då valde att plocka in spelare som funkade väldigt bra. Hovland är en jätteviktig värvning för Häcken den här säsongen. Och det är imponerande att man valde att satsa på honom med tanke på att det fanns ändå frågetecken. Med tanke på att han ändå fyllde 33 år i år. Och han kommer in med den erfarenheten, väldigt trygg med bollen, en spelare som inte blir stressad av att motståndarna sätter press och sånt där, utan har varit hela tiden en viktig spelare som har varit en ledare med sitt spel på planen. Dessutom är det så att man förlorade flera offensiva pjäser. Patrik Wålemark, att man tappar honom. En väldigt, väldigt talangfull spelare. Var jättehäftigt att se på försången. Men ändå så plockar man in spelare som Ibrahim Sadiq och Oscar Uddenäs. Och ändå spetsar till offensiven. Väldigt imponerande. Dessutom har man då till exempel plockat in en Turgut som har varit en bra spelare att kunna komma in och spela när han behövs. Man såg inte minst nu i guldmatchen mot Göteborg att då var Jeremejeff avstängd. Ja, då var Turgut inne och då stod han för ett väldigt fint mål. Att man har flera spelare som man kan gå runt på som kan vara viktiga när det behövs. Sedan så är det ju såklart man måste lyfta kanske då hela Allsvenskans bästa nyförvärv. Och det är Mikael Rygaard då som kommit in på mittfältet och gått från klarhet till klarhet. Han har stått för 8 mål, 3 assist och är en riktig motor på mittfältet. Och har ju en väldigt fin kombination här med både då Samuel Gustafsson
kaptenen, men även hans bror då, Simon Gustafsson, som kom in under sommaren. Och de tre bildar i mitt tycke allsvenskans bästa mittfält just nu. Och en annan del är också liksom att man såg en chans när Tobias Sanna då lämnade IFK Göteborg, att man tog in honom och han var väldigt nyttig under säsongen. Och att man hela tiden liksom tar de här smarta besluten, ersätter spelare med rätt spelare. Man har tappat liksom en viktig mittfältspelare som Gustav Berggren, men det märks inte. Utan man hela tiden ersätter bra spelare med bättre spelare eller spelare som har väldigt stor talang. Så att BK Häcken har gått från att liksom vara ett underpresterande lag till att då bli allsvenskans bästa. Punkt 3 är lite ihopkopplad med punkt 2. Och det är att man behöll då Alexander Jeremejeff i somras. Och det var kanske det viktigaste transferbeslutet. För att han hade gjort väldigt mycket mål under första halvan av säsongen. Och det fanns säkerligen bud på honom. Och man hade chansen att släppa honom. Man valde ändå att behålla honom som en viktig spelare. Och han har varit direkt avgörande för Häcken att man har vunnit guld i år. Han står nu med en match kvar på 22 mål och 3 assist på 26 matcher. Och har stått för en kanonsäsong. Där han kanske inte riktigt funkade in på bästa sätt förra säsongen. Så har nu dubblerat antal mål han gjort denna säsongen. Och verkligen varit en viktig spelare för Häcken. De har alltid kunnat förlita sig på att han kommer kliva fram och göra mål. En helt fantastisk säsong helt enkelt. Och Jeremejeff skriver verkligen in sig som en legendar i BK Häckens historieböcker. Med tanke på att han då nu har 2 cupguld. Och nu klubbens första SM-guld på sin meritlista. Punkt 4 som jag tycker också ska lyftas är kopplat då till truppredden. Men det är just det här att man har kunnat byta ut spelare som inte har varit i form. Och då har någon annan kommit in och tagit chansen. Och det har varit pågående så under hela säsongen. Ett bra exempel tycker jag är att Uddenäs öppnade väldigt starkt. Kanske inte hade en lika stark höst. Men att då fanns det andra spelare som klev fram som Sadik och så vidare. Att man har haft offensiva spelare som man har kunnat byta ut och in och få väldigt mycket poäng från. Att det är spelare som hela tiden tar chansen och att man har en bra liksom, miljö i Häcken där man tillåter det också. Och det känns inte som att spelarna som kan förlora sin plats, att de går ner sig. Utan de fortsätter vara taggade på att försöka slå sig in igen. Och det har lett till att man har fått väldigt mycket poäng. Inte bara på Jeremejeff som var förra punkten, utan på många av mittfältspelarna. Och att man då hela tiden har spelare som hotar. Att det är inte bara en spelare som man kan stänga ner i match för att liksom döda matchen. Utan Häcken hotar på så många sätt att det är väldigt svårt att hantera Häcken 2022. Och det är en stor bidragande faktor till att man har kunnat, att man är allsvenskans bästa offensiva lag. Att man har en bra balans där. Och att man skapar så otroligt mycket chanser i princip alla matcher. Och att man då till slut då gör flest mål i allsvenskan och dessutom då vinner. Så att ja, väldigt, väldigt starkt lagbygge såklart. Och punkt 5 då är att jag tycker att man har allsvenskans mest dynamiska backlinje. Och det jag menar då är att man har inte haft det bästa försvaret sett till, alltså att hålla nollor. Man står nu på 5 hållna nollor på 29 matcher. Det är inte något som liksom, den raden är inte något som skriker SM-guld. Men man har avvägt på ett väldigt bra sätt att den här backlinjen hjälper till väldigt mycket i uppbyggnadsfasen. Dessutom så får man viktiga poäng i att Kristoffer Lund är till exempel då lagets bästa assistskapare med 7 stycken. Hovland har till exempel bidragit med 4 mål. Där 3 av dessa har varit då direkt avgörande mål. Alltså det målet som var skillnaden till motståndaren. Och ja, de är väldigt viktiga i anfallsspelet dessutom. Och så är de ju kvalitativa bakåt också. Men att man har vågat liksom öppna upp det för att de ska kunna bidra framåt. Att man helt enkelt då får fler mål än vad man släpper in med den här backlinjen. Och att det är så många spelare som bidrar även i den offensiva delen. Och att det tycker jag är väldigt imponerande att se. Och en faktor som saknas i andra allsvenska lag. Inte alla, men i många av dem. Och det är också en anledning till att man vinner guld i år. Sen vill jag också klämma in Peter Abrahamsson här för att, ja, jättehäftigt nu att han vinner SM-guld med Häcken. Han kom tillbaka då sommaren 2021 med, efter en lång knäskada, spelat sig in och tagit platsen i elvan och då är en jätteviktig spelare
som knyter ihop försvaret såklart den här säsongen och har räddat sina poäng dessutom. Så att, ja, väldigt fin balans då återigen på att man både har spelare man kan gå runt för, att man har det här försvaret och att man skapar så otroligt mycket. Så det här var då fem viktiga punkter enligt mig varför BK Häcken vann SM-guld. Ni får jättegärna kommentera era egna om ni har något att addera. Sedan så är det såklart så att det finns många fler anledningar till varför, men det här var de fem som jag verkligen ville lyfta. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Titta in på de senaste videorna på kanalen. Det finns bland annat en om Wrexham och dessutom en bygg om Liverpool som släpptes i helgen. Så ni får jättegärna titta på dem, så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!